Ja, Bosse, grattis till ett riktigt bra nyförvärv. Ja, tack så bra. Vi är otroligt tacksamma. Vi har jobbat stenhårt på Patrik Hagen. Jag har följt han under våren och var redan intresserade i vintras här. Men nu föll alla pusselbitar på plats och det känns riktigt, riktigt spännande. Ja, för det här var ingen kille som har stått långt ner på er lista efter ni har fått nej av massa andra. Nej, absolut. Vi hade väl våran synnerhet efter den matchen han gjorde mot oss borta på Bern Arena när vi spelade 0-0. Så var han ju kung på plan och efter det har vi haft en tät kontakt och med ganska tuff konkurrens så har han ändå fått ur sin perspektiv välja den miljö som han sportsligt kan utvecklas bäst och det är vi oerhört tacksamma för. Varför tror du att det var ni som lyckades vinna dragkampen? Ja, det så hade vi klart och ett klart behov av en sån spelare som Patrik. För det är modern ytterback som också kan gå in och spela mittback som egentligen. Och han har fått en oerhört kick att spela höger ytterback så att, med sina offensiva kvaliteter. Och det behovet har vi och det är det viktigaste för han i den biten, inte det ekonomiska. Och det klingar oerhört härligt i mina öron att det kommer en omskolad kille som spelar högerback från Örebro. Man får lite Niklas Rask tankar. Absolut, och vi brukar vara bra på spelare som har gått från Örebro-trakten, inte bara från ÖSK som har gått och utvecklats bra i Djurgården. Och det är väl också en bidragande orsak att det finns bra ambassadörer som har varit i Djurgården från Örebro och sådär.